Vi har kommit in på landslagsåret 2016. Hur är känslan när du kliver in i det? Nej, jag tycker att känslan är bra. Vi har många bra spelare. Jag hoppas att vi kan rida på förra årets framgångsvåg. Berätta lite grann. Vad är det som står på agendan nu framöver? Vi har ett träningsläger som börjar i starten på maj i Lindesberg. Och där ska vi göra grovjobbet. Sen åker vi till Ungern efter 10 dagar. Spelar 3 matcher. Officiella landskamper som kommer vara jätteviktiga. Och det är genrepet inför det stora målet, EM-kvalet i Tbilisi i Georgien. Precis. Det spelas ju 19-22 maj. Och ni möter ju Georgien, Schweiz och Azerbaijan. Vad tror du om era chanser? Jag tror att de är mycket goda. Ettan går ju direkt vidare och sen en bra andra placering gör att du också går vidare. Men alla ute efter första platsen kommer i en bättre grupp. Så att det kommer vara jätteviktigt för oss att försöka bli etta. Förra året nådde ni ju tredje och sista kvalomgången till EM. Vad tror du det är som krävs för att vi ska gå hela vägen den här gången? Ja, först och främst att vi gör ett bra första kval, det vill säga kommer etta. Du hamnar i andra kvalomgången i grupp med Finland, Danmark och Portugal. Och det är spelbart. Så kan inte jag lova någonting, men om vi får den utvecklingen, vilket jag tror att vi får, då tror jag att vi minst kommer få samma möjligheter som förra året. Hur tycker du att laget känns i jämförelse med det som spelade förra året? Laget känns bra och i stora delar är det ungefär samma trupp. Sen så hade jag önskat att fler ur första uppställningen, eller så kallade första uppställningen förra året, hade spelat utomlands då. Men det är också att är de hemma i Sverige, elitserien blir bättre, så att det är lite avvägning, men ska du gå hela vägen, då tror jag att fler spelare utomlands i bra klubbar tror jag är jätteviktigt.